Och det här, kära vänner, det är Lars Karlsson ifrån Fjärås. Välkommen, Lars. De står här med sitt handklaver på magen. Får man säga handklaver förresten? Det är ett, vad är det för någonting? Ett durspel. Durspel är det, just det. Det är noga med det. Man, det ser så lätt och fint ut det här spelet. Det ser nästan ut som det skulle vara lätt att spela på dem också. Men det är det inte alls, för ett durspel är faktiskt svårare än vanligt dragspel. Är inte så, Lars? Ja. Va? För det är, in, det är en ton ut och en in, så man måste rycka ordentligt. Ja. Fast det ska bli ton i det. Och det där, det kan Lars. Hur gammal är du förresten? Jag är 12 år. Ja, hur länge har du spelat på det här? Lite mer än 2 år. Fantastiskt. Vad får vi höra först? Jag ska börja med en låt som heter Styggen på loven. Styggen på loven? Ja. Är det norskt? Ja, det är norskt. Ja, varsågod. Som en dans, ja. Kan jag säga, Lars, va? Ja. Vad ligger Fjärås? Det ligger nästan 5 mil söder om Göteborg. Ja, då är du nere i Halland, eller hur? Ja. Så är det. Nu vet jag att du ska spela en låt som du har gjort alldeles själv. Ja. Vad heter den? Lufsen. Vem är Lufsen? Det är min hund. Ja, det är det. Varsågod.